Larsson och Sivert Nilsson. Ja, därför fortsätter med vet jag ju fotboll nere i Bergen och Brann. Så nu framme fram på stadion. Jag tror vi vill helst att spela fotboll. Tidig! Ska vi fram på stadion och spela vet jag ju fotboll och det hejar Volda och det hejar Sivert och det hejar Larsson. Larsson och Sivert, där ska Europa världen. Och nu har jag tagit Ulsteinvik och nu är jag i fart med att ta Bergen. Och hej och du? Ja. Nej. Helst inte sånne med. Jag vet inte vad jag ska göra. Han drömmer sån teater. Det var det tog. Hur är det som klarar att träna på honom? Nej, säg det. Nej, säg det. Ständer du med? Spring lite kanske. Spring lite, Mar. Sparka boll. Lätt ju hopp.